Vilken kärlekslycka. Nu tar Douglas Murray och Benny Parnevik sitt förhållande till nästa nivå. De har nämligen förlovat sig. Under lördagseftermiddagen publicerade Benny en bild på Instagram där hon skriver: I said yes. Så träffades Benny och Douglas. I oktober 2017 berättade Benny i sin och systern Pegs podd Pillow Talk att hon var väldigt kär. Hon hade träffat den rätte. Inte långt därefter avslöjades att hennes nya kärlek var hockeyspelaren Douglas Murray. Men hur träffades de egentligen? Jo, Douglas är en nära vän till Bennys föräldrar Mia och Jesper. Vi har ju varit ganska hemliga. Det hela började typ med en fyllepuss för ett tag sedan. Det var typ som en kompispuss en gång när vi fick feeling. Det är ju mamma och pappa Sven, så jag fick lite skuldkänslor över det. Men när jag berättade det för dem så skrattade de bara och tyckte inte att det var en grej, sade då Benny i podcasten Pillow Talk. När hon och familjen skulle hälsa på honom i skärgården sade det klick. Hennes mage pirrade som bara den. Under en kväll började deras fötter nudas under bordet, och därefter började de hålla händerna under bordet. Penny har beskrivit det som gravitation. Sen gick det en period under sommaren och man hookade med andra, dejtade och så vidare. Sen skulle vi hälsa på hos honom i skärgården. Men typ åka dit med båten och stanna någon vecka. Men när jag då fick syn på honom så fick jag världens bir i magen, sade hon i podcasten. Lyser om er när ni är tillsammans. Deras kärlek är aldrig något som undgått någon. När Douglas ringde upp Bennys föräldrar för att fråga om han fick bjuda ut henne på dit, så sa mamma Mia: Men du tror inte att vi sett eller? Det fullkomligt lyser om er när ni är tillsammans. Sedan dess har de bland annat varit på flera resor tillsammans och köpt lägenhet ihop. Och nu är det alltså dags för turturduvorna att så småningom gifta sig.